Hej och varmt välkomna till ännu en säsong med Börsrådet. Med mig idag så är Maria Landeborn från SBAB. Och Simon Blecker, Carnegie. Välkomna hit. Tack. Det går bra nu. Det går Börsen på all time high och alla är glada, eller? Ja, för tillfället. Mm. Det här senaste Fed-beskedet att man faktiskt inte drar ner på stimulanserna var ju liksom mumma för marknaden. Det är låga räntor, fortsatt med likviditet, riskaptiten kommer tillbaka. Till och med de här tillväxtmarknaderna som tagit ganska mycket stryk i sommar fick ett rejält lyft på en gång. Just det, till och med Moskva-börsen var upp några procent. Ja, till och med den. Mm. Men Simon, finns det inte några risker med det här? Jo, jag blev lite besviken faktiskt och förvånad över det här Fed-beskedet. För det är inte riktigt så enkelt att man bara kan hålla de här drogerna som vi ändå får kalla likviditeten för igång. Utan någonstans är det lite så att får man medicin hela tiden, någonstans måste patienten bli frisk. Och nu var det krattat för 10-15 miljarder dollar skulle vi dra ner de här stimulanserna med. Det hade ju ändå betytt 70-75 miljarder i köp dollar per månad. Det är fortfarande gas i botten nästan. Och det hade till och med kunnat att man bara hade gjort 5 miljarder dollar. Jag förstår inte riktigt varför han gjorde det här. Nej. För att det är jätteskönt, börsen går upp, alla är glada. Jag har 100% aktier i alla fonder jag sköter. Det är klart man blir glad, men jag blir lite orolig. För vad ser Mr. Ben, som ingen annan ser här? För jag har tittat på statistiken och tycker det har varit lite problem på hussidan, men i princip har det blivit bättre hela sommaren. Och om man nu kör på det här lite till, då är ändå risken att du skapar framtida bubblor. Och är lite förvånad över marknadens reaktion, för det här är ändå en indikation på att återhämtningen i USA kanske inte är så kraftig men som alla tror. I pressmeddelandet så var ju Fed ganska optimistisk trots allt. Alltså man påtalar att konjunkturen har återhämtat sig. Det enda man var orolig för var ränteuppgången. Men det måste vara en bräcklig ekonomi samtidigt, va? Som inte klarar. Men man försöker ju kontrollera räntemarknaden. Räntemarknaden gick före, skickade upp långräntan till 3% och det blev man rädd för. Och då gör man inte det här. Så har man fått ner det nu till 2,70. Men man kan ju inte. Det är lite som när Kina försöker styra sin ekonomi, vilket vi har sett under sommaren och hösten. Det går inte i längden, utan ekonomin måste ju få styra sig själv. Och jag tror att framtiden får utvisa om det är rätt eller fel. Jag vill bara säga att han har hanterat den här finanskrisen genialt. Jag menar, Japan, EU, alla har ju följt efter Ben Bernanke. Men jämför med 30- och 40-talet vad som hände då. Han har varit fantastisk, men han vet inte så mycket mer än någon annan. Nej. Och det är ett vågspel det här. Men jag tänkte på, nu har vi haft en bra börsperiod. För precis ett år sedan, när vi var här i denna studio, så stod Apple på sin absoluta topp. Sen dess har den fallit, medan börsen har gått rakt upp, drivet av de här Fed-stimulanserna, så har Apple fallit. Vad är det? 30% ned nu? Ja, något sånt där. Vad är det som händer? Vad ska man ta? Idag lanserar de nya telefoner. Ja, det hjälper inte heller. Nej. Men jag, alltså det smärtar mig att säga. Jag satt här och sålde Apple för ett tag sedan. Det var inte precis ett år sedan, men Apple är liksom en stor favorit för mig. Jag har alltid älskat mina Apple-prylar. Men jag tycker att det känns tråkigare och tråkigare. Det är liksom ungefär, nu kommer det ett nytt operativsystem. Men det är ju mer att man lagt in saker som andra redan har gjort. Det är ganska coolt för nya operativsystemet. Det är coolt, det ska jag inte neka till. Men det är ju inte revolutionerande. Nej. Och det är inte de nya telefonerna man kommer med nu heller. Så är det fortfarande sälj på Apple? Ja, jag är tveksam till Apple faktiskt. Vad tror du? Mm. Så jag sköter ju svenska aktier, så man ska inte uttala sig om USA egentligen. Men man kan säga så här, min tvååring, en liten flicka som heter Lilly, hon är jätteduktig på appar, bättre än vad jag är. Så det är klart att det finns något magiskt i det där. Tittar man på värderingen ser det inte så farligt ut. Men jag har sett så många gånger förr en etta som man tror är en etta och omöjlig att passera eller bli av med. Och titta på Nokia. Vad var börsvärdet för, alla är glada för höstens affär, men vad var börsvärdet för 5-10 år sedan? Jag är alltid livrädd för ettor. Vi såg Ericsson har väl värt 1800 miljarder för 13 år sedan. Nu är vi på 300. Så att jag vågar inte någon prognos om Apple. Men det är klart det är ett häftigt företag. Det är en gigantisk kassa. Men någonstans är det så. Marknaden är ganska klok. Börsen går alltid ner innan det vänder. Den går upp innan det vänder åt andra hållet. Jag tror marknaden försöker säga oss något. Nu, mina vänner, så har vi kommit fram till Börsrådets absoluta höjdpunkt. Det är när jag har bett gästerna att ta med sig sina bästa aktietips. Och vi börjar med Maria Landeborn, SBAB. Ja. Vilka är dina bästa aktietips? Jag tänkte börja med Sandvik. Mm. Och jag är ju positiv till börsen, ska jag säga. Och cykliskt har gått väldigt, väldigt bra. Och det har ju verkstadsbolagen då dragits med uppåt. Mm. Så att om man inte vill köpa någonting som redan känns som det gått väldigt långt, så är ju Sandvik fortfarande på minus i årsskiftet. Mm. Och det beror ju på att man har varit väldigt pressad. Dels i gruvaffären, att det går tufft, det är tufft i Asien och speciellt i Kina. Men fördelen nu det är ju att Sandvik i grunden fortfarande är ett jättefint
svenskt verkstadsbolag. Men du måste tycka om gruvor. Nej, man måste inte älska gruvor. Okay. Alltså, dessutom har aktien redan fått så mycket stryk för de problem man har. Och sen så tror jag att Sandvik till exempel exponerat mot den europeiska fordonssektorn. Europa börjar liksom visa tecken på tillfrisknande nu, så jag tror att det finns en stor potential i den återhämtning som kommer. Okay. På Sandvik, lite ledarbyten och lite annat som oroat marknaden. Var finanschefen, var det utbytt, är det tre finanschefer på 4 år eller någonting? Ja, det är, jag har inte numret i huvudet, men... Eller det är inte någonting... Nej, men jag håller helt med Maria. Jag tycker Sandvik känns kanon, för alla sågar gruvor, alla pratar gruvor. Man har sålt den på samma 9-10 gånger, men de har ett ledningsproblem. Och nu är det kapitalmarknadens dag på tisdag. Vi får se, det kanske är för höga förväntningar inför det. Men Faxander måste börja leverera, för marknaden tittar på SSAB och ser det är hans skapelse. Mm. Ja, men vi återkommer till det efter kapitalmarknadsdagen. Men ditt andra tips... Mitt andra tips är spelbolag, och det är Betsson. Och det är ju så här, spelbolagen käkar ju pengar till frukost, mer eller mindre. Det bara skramlar in pengar. Samtidigt så har Betsson inte heller hängt med i uppgången i år. De är plus minus noll ungefär. Men det är ändå, det är ett stabilt bolag. Man tjänar bra med pengar. Tog stryk efter Q2-rapporten, vilket berodde på dels mer konkurrens, högre marknadsföringskostnader. Det har tagit tid med den här migreringen av plattformen till det nya systemet som Betsafe ligger på. Men är man inte lite orolig med regler och nya regleringar? Jo, men den oron finns ju där hela tiden, och det är därför värderingen är lite lägre på de här svenska spelbolagen. Mm. Men det finns också en stor potential. Dels andra halvåret brukar generellt vara bättre, för vi har haft en säsong också som är säsongsmässigt svag. Sen har man också lanserat en mobilplattform som har startat väldigt, väldigt starkt. Så man kan sitta på pendeltåget och spela bort. Ja, man kan det. Jag tror att det här är ju framtiden. Alltså, kasino i mobilen. För spelbolagen är det framtiden. Okay. Du, då tredje bolag. Mm, precis. Peab. Peab, ja. Ett av börsens lägst värderade bolag. P-tal under 10. Hög direktavkastning. Mm. Men det som är lite kul där, det är också uppe på ledarbyten. Man har tagit in en ny vd som kommer från Peab. Han är gammal finanschef, Jesper Göransson. Och dels så tror jag att det kan vara bra med någon som har lite mer finansiellt fokus. Peab har ju ganska länge liksom tullat lite på marginalen för att istället då hålla uppe volymerna. Och det har ju alla byggbolag gjort. Problemet när man gör det här, det är att projekten löper över många år. Så att det drabbar ju inte bara ett år, utan det här fortsätter ju slå år efter år. Så att man behöver få fart på lönsamheten. Och han gjorde en sån här klassiskt beprövat knep. La upp några riktigt dåliga kort på bordet. Gjorde nedskrivningar på nästan 1 miljard, så att det blev en kraftig förlust i Q2. Och aktien dök lite, men nu har man å andra sidan fått fram det här. Mm. Och förhoppningsvis nu så finns det rätt bra potential. Så Peab ska vi äga? Positivt, ja. Simon, du har också tagit med dig en liten påse Gott och blandat. Absolut. Jag som sagt, som jag sa innan, blivit lite mer försiktig här nu när det har gått lite kraftigt upp. Även om jag också är positiv till börsen. Men en aktie som, tittar man på kursen ser den ganska hög ut, men tittar man underliggande så ser den väldigt billig ut plötsligt igen. Det är Investor. Mm. Den stod ju 200 kronor. Det kan man tycka är jobbigt när den stod 160 för ett halvår sedan. Men underliggande portfölj har gått mycket mer. Atlas Copco har gått bra, SE-banken, Ericsson har gått fantastiskt. Så får man inte glömma att Gambro är sålt, skulderna har sjunkit och Mölnlycke går fantastiskt bra. Där har man nu på att omfinansiera lånen. Det betyder att man kan börja dela ut pengar från Mölnlycke. Så jag tror Investor framåt kommer kunna dela ut runt 8-9 kronor från sina portföljbolag vidare till oss aktieägare. Då får man 4%. Mm. Och man köper nu Investor för 30% rabatt. Den var 20-25. 40% för ett halvår sedan. Absolut. Men den var 8 för 10 år sedan. Okay. Och då var bolaget i mycket sämre skick, tycker jag. Var till och med längre tillbaka, var på Pursers tid. Sen har det gått 15 år. Men poängen är, den har rört sig mellan liksom 8 till 40. Och jag tycker det är en ganska hög nivå. Då får jag aktier med dig. Scania? Ja, Scania är ju lite sådär illa omtyckt. Det står hela tiden om Volkswagen och vad tyskarna gör. Och det tycker jag är bra. Mm. För att man är ju livrädd för att de ska förstöra detta fina bolag. Jag tror inte det kommer bli så. Kan vara tvärtom att man vill flirta med oss svenska aktieägare. Nu kommer med en extra utdelning. Jag hoppas det. Vi får försöka driva det. Tittar man på Scania, kurs 140. Till skillnad från Volvo så har de ju marginaler som är över 10%. Mm. Välskött, fått lite stryk här för oron i Brasilien. Men man får inte glömma bort här att det här är ett bolag som har en extremt fin Europaposition. Du var inne med det med Sandvik. Det är ju samma sak här. Det här är Europa, Europa, Europa. Brasilien, ja, det har varit lite för mycket stimulans och gått lite för bra. Men det är fortfarande okej nivå.
Vänder konjunkturen sakta uppåt. Detta kvalitetsbolag är väldigt billigt. Och glöm inte vad tyskarna en gång betalar för det här. Scania ska tillbaka till 200, så vet jag inte hur lång tid det tar. Under tiden måste de ju dock börja rätta till utdelningen, för att man sänkte den, vilket var väldigt provocerande. Scania ska dela ut 6-7 kronor, inga 4,75 eller vad det blev i våras. Så och positivt kapitalmarknadsdag igår. Jättepositivt igår, där man säger att normalt sett sjunker lite under Q3, säsongseffekten lite negativ. Det är inte så nu, vilket indikerar att helt okej Q3. Det gäller aktiemarknaden. De tredje, lite mer kontroversiellt tycker jag. Lite kontroversiellt just nu, för alla är oroliga för banker just nu. Man är orolig för vad Finansinspektionen ska hitta på, man är orolig för regleringar, man är orolig för bolånesidan. Dessutom är det massor med placings, alltså det säljs ut aktier i Europa, vi har sett Nordea här. Vi har sett Lloyds, Barclay. Men med detta sagt, Swedbank står i 155 kronor. Det blir cirka 10 kronor i utdelning. Det är en mycket tryggare bank nu. Och jag tycker så här, skulle Swedbank stå i 200 och behålla utdelningen, då får man fortfarande 5%. Står den i 250 får vi 4%. Det är en bra ledning, de gör rätt saker. Jag tycker inte risken är så stor. Det går ju alltid mycket rykten om det. Då kan man säga, vad skulle hända om ledningen flyttar på sig? Ja, det skulle nog vara negativt kortsiktigt, men jag tror att nu är banken så pass välskött och så pass stark efter de här hemska resorna i Baltikum. Så att nu tror jag att man försöker bygga Handelsbanken av det här, en trygg bank där inte ledningen ska bli riktigt. Så vi köper Swedbank på grund av att det blir Handelsbanken? Ja, det får vi hoppas. Nu går vi över till en annan del. Jag har också bett er att varna lite för någon aktie. Vilken ska man sälja, Maria? Jag har ju valt SSAB. Inte SBAB då, utan SSAB. Precis. Det brukar vara komplicerat. Ja, det var ju någon som rörde ihop det här om veckan och hade, sa att vi SBAB då hade stora problem i, var det i Kina. Ja, precis. Det stämmer inte, vill jag bara säga. SSAB tycker jag man kan sälja. Och stålindustrin har genomgått ett stålbad jättelänge. Det är svårt att se när det kommer någon ljusning. Och jag tror att det är lätt att tänka så här, okej, jag vill in i verkstad och leta liksom bottenfiske, men jag tror att det här är helt fel bolag att försöka bottenfiska i. Man ska inte få för sig att göra det bara för att det har gått så dåligt så länge. Så det känns som att alla är så himla oroade. Ja, men de är ju själva ute och säger också att så här, våra stora kunder i Kina har helt slut att köpa våra produkter. Det var ju inte vi med vdn i Dagens Industri för någon växande, han sa det. Ja, eller precis, det var Asienchefen. Och sen så sa vdn, tror jag, igår att det har varit ett stålbad länge och det är omöjligt att säga när det kommer gå över. Men det kan dröja. Så att om de själva sitter och säger att det kommer dröja innan det vänder, så tycker jag att man ska passa sig. Alltså. Vi avvaktar den alltså. Ja. Vilken aktie tycker du man ska sälja, Simon? Det är Kinnevik. Jag tycker det håller på att bli en jättebubbla av Kinnevik. Jag tycker det är rätt intressant. Investor och Kinnevik stod båda ungefär i samma kurs förut. Investor är 200, Kinnevik 230. Då ska man komma ihåg att Investors underliggande aktier, Atlas, SE-banken, Ericsson, har gått fantastiskt. Kinneviks stora underliggande, Millicom och Tele2, har inte alls gått så bra. Utan det är ju omvärderingen av det här Zalando. Som då är jättebra med kläder och skor på internet och sådär. Men någonstans är det så. Jag tror att det är en gigantisk bubbla. Det kan vara fel. Men det kommer dröja många år tills vi vet det. Under tiden att betala de här multiplarna för ett bolag. Det är ju bara amerikanska investerare som men köper. Men tänk ni för de säljer Tele2. Ja, men ja, vad händer då? Då stoppar de in ännu mer pengar i några galna internetprojekt. Jag kan tänka mig att de säljer Tele2. Och så tar de pengarna. Det är ju inte så att de delar ut dem till aktieägarna. Nej, nej. Utan de trycker in det i något galet IT-projekt i Brasilien. Alltså, jag tycker bara man måste komma ihåg en sak. Jag minns när framför gick från 200-300 till 500. Jag mådde så dåligt. Sen gick den till 1000. 1500, det gick till 2000 kronor. Sen splittades den i 9. Nu finns det inte. Men alla har ett bullish på 2000. Absolut, jag säger inte att Zalando liksom kommer bli ett framfall. Nej. Men vi har ingen aning. De här tyska bröderna som vi knappt känner till, de har ju till och med sålt och passat på att minska innehavet. Alltså det här är helt utom kontroll. Jag tror att det är livsfarligt. Både jag och tittarna har förstått poängen. Bra. Det måste kanske vara övertydlig ibland. Det var. Men det måste finnas någonting i Simons resonemang som du inte alls håller med om. Är det någon aktie som du inte alls tror på av de som han gillar? Alltså jag ska inte säga att jag inte tror på Scania, för det gör jag ju egentligen. Men däremot så tycker jag att det har framkommit en del tråkigheter på slutet. Och sen så som småaktieägare i Scania så tycker jag att man sitter ganska illa till. Volkswagen kontrollerade 90% av rösterna. Samtidigt så har småspararna via fonder och aktier som 40% av kapitalet, 40 miljarder kronor ungefär. Det är jättemycket pengar och man har ingenting att säga till om. Och sen pratas det om att Volkswagen vill ju se synergieffekter mellan Scania och MAN. Och därför ska man då ta kompetens från Scania och flytta över till MAN utan att ersätta aktieägarna i Scania. Men är inte det ett hot?
Jo, det är ett hot, men vi vet heller inte mycket av det här som är sant, hur mycket som är rykte. Jag hoppas ju någon gång att man slår ihop Scania och MAN och liksom får fram de här fantastiska synergierna som ändå går att göra. Mm. Skulle det som Elias säger vara sant så vore det ju en katastrof, men det måste ju vi ägare se till att förhindra. Man vet ju heller inte hur mycket av det här som är sant. Jag tycker en bra garant så länge Östling sitter kvar, men det vet man inte hur länge han gör det, alltså i Tyskland. Mm. Mm. I det som Maria har rekommenderat, vad är det du inte håller med om, Simon? Nej, men Betsson blir ju såklart. Det är ju säkert billigt, men sådana här spelbolag har jag aldrig förstått mig på. Just av det du själv nämnde. Du spelar inte själv alltså? Nej, jag spelar inte själv. Till skillnad från Maria. Ja, till skillnad från Maria som sitter på tunnelbanan då, hela tiden. Och nu ska vara mamma. Nu ska vara mamma ledig och sitta hemma och spela. Nej, men det är ju faktiskt så här att det är precis det du säger. Det är en stor verksamhet i Turkiet, det är regleringar, det är risk. De är lågt för det av en anledning, det är en väldigt stor risk. Men jag undviker alltid spelbolag. Mm. Undviker alltid spelbolag? Svar ja. Det är inte tillräckligt tråkigt och stabilt själv, för mig. Han får skylla sig själv, ja. Någonting annat. Bättre argument. Nej, men de tjänar ju bra med pengar. Det är hög direktavkastning. Alltså, de är konjunkturokänsliga relativt. Vi har ju bra svenska spelbolag. Sen är det här med regleringarna. Mm. Visst, det är ett problem, men det är därför värderingen är låg. Men jag tycker att de är priset. Intressanta. Ja. Nu så har vi kommit fram till, nu har vi precis avslutat för första delen, första halvlek i Börsrådet. Men vi ska ha en andra halvlek också, då vi kommer att prata lite om företagsaffärer. Välkomna tillbaka till Börsrådet. Här sitter jag med Maria Landeborn och Simon Blecker. Det har varit en massa företagsaffärer under de senaste veckorna. Vi har haft Nokia, Microsoft, Verizon. Denna gigantiska affär på motsvarande 1000 miljarder svenska kronor. Det är alltså nästan en tredjedel av svensk BNP. Det här driver börsen just nu, va? Ja, delvis gör det ju det. Och det är ju det här som är gjort, som vi pratar om nu, är ju enorma affärer. Ja. Men det är ju många bolag som sitter på liksom, välfyllda kassor, man är redo för förvärv och tittar hela tiden. Sen så har vi också billig finansiering, både via bankerna och fortfarande via marknaden också. Mm. Även om man kanske inte kommer ner till SKF som gjorde en emission på under 2%. Mm. Dit kommer man nog inte igen, men det är fortfarande billigt att få tag i kapital. Så det blir fler affärer? Det tror jag. Vad tror du, Simon? Jag håller helt med. Det här med finansieringen är ju nyckeln. Jag tror att vi trodde att affärerna skulle komma 11 och 12 också, men då var det för stor osäkerhet kring hela finanskraschen och den krisen vi hade. Nu har du det faktum att bankerna börjat lätta lite samtidigt som företagsobligationsmarknaden har ju exploderat. Mm. Jag tycker att SKFs förvärv är rätt intressant. De fick lite kritik för det och köpte ett bolag i USA. Jag tror omsättningen var 3 miljarder, man betalade 8. Mm. Men det var ett bolag som låg på 16-17% marginal. Hade 20 för några år sedan och SKF tog in 7 års pengar för 1,90 för några år sedan. Så att det räcker med en ganska halvdålig affär så blir den ändå bra. Mm. När man liksom, och det är klart, kan du låna, säg att det har gått upp nu, men säg att du lånar på 2,5 och de här bolagen, det är rätt lätt att få hem kalkylen då. Va? Vi har sett Atlas Copco. Jag tror för 2 år sedan hade Atlas gjort förvärvet, hade kursen gått ner. För då har man sagt att nu blir ingen extra utdelning. Nu förstår man att det här är ett sätt att addera vinst. Och jag tror det vill jag bara säga, Henrik, jag tror det är väldigt viktigt. För det är igen nu börjar bli så här, tredje året i rad sitter vi här. Vinsten ska upp på börsen nästa år 15%. Det kommer inte hända. Nej. Tyvärr. Alla strateger må ha fel, tror jag, för tredje, eller så tredje gången gilt. Men jag tror inte det. Vad kan, däremot kan det bli 7-8, men vad kan hjälpa vinsterna? Förvärv. Så jag tror att du kommer få lite hetsigare våg nu som kommer. Och börsen applåderar förvärv. Ja, för man tror, jag tror börsen är smartare än vad man tror. Man ser att vinsttillväxten är inte naturlig. Då får man köpa till sig lite vinst. Och nu möter man inte private equity på samma sätt. Snarare tror jag tvärtom. Private equity, som har svårare med finansiering, det krävs 50% eget ofta. De kommer nog släppa en del bolag på börsen nu. Och nu är klimatet bättre. Nu tar börsen emot bolag. Men om vi nu går in på något konkret exempel. Har vi några konkreta exempel som vi kan tipsa våra tittare om? Så någonting vi berörde... Jag vill gärna äga någon aktie som köps upp. Alltså. Någonting vi var inne på tidigare. Ja, precis. Ja, men det är ju alltid trevligt. Man får ju gärna en premie på 20-30%. Mm. Så att det är ju jättetrevligt om man lyckas sitta på någonting när uppköpet kommer. Vi berörde det i samband med Kinnevik, men Tele2 känns ju inte riktigt som det passar in i deras profil längre. Så där kan man ju tänka sig att de skulle kunna vilja göra sig av med det. Mm. Så det är väl en tänkbar fall. Så ut med Tele2 från Kinneviks sida kan vara intressant. Mm. Ja.
Nej, men jag kan tänka mig, man får inte bara köpa aktier vid uppköp själv, utan man måste vara billiga och ge bra utdelning och sånt också. Men Telia är ett sånt exempel. Ingen kan köpa upp Telia, det är för dyrt. Men jag kan tänka mig att man, precis som i Tele2, man kommer börja dela strukturer nu. Jag tror att den nya ledningen kommer göra sig av med den här östsatsningen på något sätt, eller särnotera den. Det skulle kunna bli spännande. Vi talade Sandvik innan. Jag kan tänka mig att Sandvik gör något åt SMT, alltså själva stålet, att man kanske delar ut det. Man kan sälja, men man får inte lika bra betalt som man delar ut. Men nu vill jag äga den där aktien som blir uppköpt. Jag tänker mig Duni som säljer servetter. Rune Andersson, huvudägare, har varit en bra affär. Det skulle passa in i nya SCA, som är lite mer liksom konsument och hygien. Så SCA köper Duni? Ja, det skulle vara ett bra exempel, tycker jag. Jag skulle kunna tänka mig när jag läser Dagens Industri, då hade en del rörelse i Proffice, hur vägen är på väg att lämna. Mm. Nu citerar jag DI, men jag har sagt det förr. Adecco och Randstad skulle kunna köpa dem om nu arbetsmarknaden vänder i Sverige. Det kommer ju ta 2-3 år tills den vänder, men det är nu man köper bemanningsbolag när det är tufft. Men så skulle den du gå så långt så du vill äga Proffice? Bara jag äger redan Proffice, men inte bara Proffice. Den anledningen. Det är för att det är en låg värdering sett till omsättningen också. Men jag kan sälja den ganska dyrt till Adecco. Jag kan sälja Duni till SCA också om de betalar 90 kronor. Okay. Något annat tips? Något annat uppköp som vi ser framför oss? Ja, men en klassiker som man alltid pratar om är ju SAS också. Ja. Och där, nu börjar de tjäna pengar igen om man har tagit in pengar och sådär. Så att det är, möjligen så kan det vara så att ägarna nu, staterna bland annat då, kan få bättre betalt nu än vad man fick när det var bara stora svarta hål i både eller i resultatet. Så jag vet inte, SAS kanske kan bli snackis igen. Min kollega sa när jag tog över Sverigefonden, det är nästan 7 år sedan nu. En sak ska du veta, alla förvaltare kommer någon gång i sitt liv äga SAS och förlora pengar. Jag har ännu inte gjort det, så jag kommenterar det. Jag har gjort det på annat, typ en Niro, men SAS, nej, no way. Men därmed är det inte sagt att det inte blir uppköpt. Någon gång kanske någon befriar det stackars bolaget från börsen. Ja. Med dessa uppköpsrykten så får vi säga tack så mycket för idag. Tack till er som har kommit hit. Och tack till er som har tittat. Vi är tillbaka med Börsrådet om precis 2 veckor. Tack för idag.